Sen satsning, ja, han till och med att vända bort blicken där. Kamara, rött kort. Och han springer av och han förtvivlar och arg och frustrerad. Och han gapar. Jesus! Ja. Jesus! Det där var ett beteende som vi inte ser varje dag. Du är in i duellen så det är ett gult kort och då blir det ett rött kort och då är det inte mycket att göra.